be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. Min älskling Lemon har varit i flyg till Centralen. Träffa mina gang-gangs där, eller? Säg nu hej, välkommen. Hon vill inte vara med. Hej Olivia. Hallå. Hon vill inte vara med. Otagade vänner, va? Eller? Nej. Kolla, hon blir helt röd nu. Kolla hur det känner. Uppdatera. Jag tänkte på en sak. Jag måste äta mindre kött. Mindre kött? Mm. Jag äter kött varje dag. Mm-hmm. 3 gånger om dagen säkert. Ja. Well, we're going to Italy. Yes, are you excited? Yes, I'm very excited. And you? Yes, I am very very excited. Oh my god, I'm gonna speak Italian now. Your English. Jag fick F i engelska. So we're now waiting for our train to come. Fina, han kommer här bak. Michaela. Ja, oh, hej. L. Det är veganen. Jag dör. Hon har aldrig ätit kebab i hela sitt liv. Bara för att jag är. Oh my god, jag vill börja blogga. Säg hej till kameran. Hej. Hon har aldrig ätit kebab i hela sitt liv. Nej. Gör ingen sån film med henne. Nej, jag skämtar. Det är ingen fara. Kan du vara en riktig youtuber nu då? Jalla, ge mig. Ja, okej då. Telefonstav. Ja, oh my god. Yes, we're gonna do. Yes. Och jag säger bara boom. Oj, nu ska hon börja rappa. Jag vet inte vad jag sa. Så jag är fortfarande hungrig. Jag har ätit upp ett helt paket med musli. Och där är jag ju. Okej, jag har en hoodie här, men det är bara för att det är kallt och man behöver lite varma kläder när man bor i Sverige. Från Sverige? Är det så man pratar eller? Eller ska vi prata engelska? Whatever you like. Okej, my English isn't that well, but I don't deserve that, you know? I'm pretty fine, you know? Uh-huh. I say, you know. You know? Every single meaning. In the end of the sentence, every time. So, yeah, you know. Yeah, and you know, going to Copenhagen, and I'm gonna eat something. I want to eat chicken because chicken is my love, my everything. One eternity later. Välkommen tillbaka. Nu är vi på flyget. On the plane. Yes. Bro, jag håller på reklam. Jag hatar reklam när man spelar. Vad ser den här ut? Ärligt talat. YouTube. Oj, vad det smaskar. Oh, yes, this is my seatmate. Yes, and Annika. Annika is there. Linnea Olivia is there also. Why L? She's sitting on Annika's butt because... Why? Don't ask me. I don't know how I'm gonna handle myself in Italy. I cannot speak that well English. Her English is a bit bad. Yeah, I know, but I'm used to it and I'm practiced. I'm practicing. Have you internet in your phone? I don't have internet. You from the school? You don't have internet. No. If you have 3, you know 3G, you will 3G. Have internet in the whole Europe. Oh, they have also your telephone. Yeah. Then know. I'll have my own. But now I'm gonna download on Netflix so I can without Wi-Fi. Where's the iPhone? The Kulami. I'm gonna ask you to if you have someone that connects from a phone. You know, it's like Wi-Fi. You know, so building. You know, Wi-Fi building. I'm saying, you know, in every end of the sentence. Damn. So yes, we will now travel. How old is your doctor brother? He is 21. Mm. Is he... No, I'm just kidding. Ta bort det där på riktigt. Maybe for crashing.
Vi har nu landat i Frankrike som det är i Sverige. Jag vill få välja en bra låt som finns på Instagram. Som du kan se vad Mikaela. Ja. Hon är hon jag var trött. Ja, nu ska vi stanna här i typ 2 timmar, 2,5 timmar och vi ska äta någonting. Oh, it's cold! It's cold! Så nu ska vi åka buss! Oh my god! Var är min kompanjon då? Hon har gått... Och det var faktiskt gott ris, men det var inte så, alltså jag blev jättebesviken. Jag tror jag skulle få äta fransk mat. Alltså vad var detta? Du snackade om sniglar. Nej, jag vet inte om sniglar. Har du ätit då? Vad är det? Okej, nu ska vi se här, hon åt ris med... Bano, eller något. Ja, Bano. Muy bien. Oui, oui. Jag ska också visa hälsosamma. Tycker du om maten här då? Dyrt. Jag tyckte det var väldigt salt. Men det var gott. Väldigt salt. Väldigt gott, men väldigt salt. Papaya är din pasta. Hälsosam. Vad din god. Yeah, jag börjar göra gang där också. Yeah. Nu har jag sminkat mig. Nu väntar vi på att vi ska boarda. Ja, men jag fattar inte. Det var väl klockan 20 när vi skulle boarda. Ja, nu är de försenade, vet du. Är planen försenad? Nej, jag vet inte. Men alltså gud, ingen hypad. Alla, det ser ut som alla ska typ dö. Okej, det är massa människor här. Och jag gick förbi en jättefin kille. Och han kollade på mig. Jag kollade på han. Vi fick första ögonkontakten. Nu ska vi först prata med Elle här. Hej Elle. Hey. Har du också sminkat dig? Ja. Hur känner du för att åka till Italien? Det känns bra. Ja. Mm. Och nu så ska vi se här. Ska jag gå till Mikaela. Hej Mikaela. Nu får du berätta hur du känner. Ni får vara lite hypade, ärligt talat. Varför ser du ut som ni ska somna? Ärligt talat. Jag är redo för att sova. Varför det? Ja, jag känner, ni är nervösa. Ni är nervösa, eller hur? Nej. Jo. Hallå, varför ska ni sova för? Ni får också berätta hur ni känner. Nervösa. Varför? Varför? Ni kommer komma upp på YouTube nu, vet ni det? Ja, så bra. Det är det jag får höra, att du är jättesmart. Ja, du är jättesmart. Det är jag också. Jag är jättesmart. Give me five. Duktig är du. Och vad gör du sötnosen, Olivia? Hur mår du? Ni får vara lite hypade. Ni är jättedöda allihopa. Jag blir helt död för ni är helt döda, herregud. Two hours later. Welcome back guys! We are in Italy, can you understand this? Understand this, okay, and now it's like 20 degrees. Överdriv. Vad, det är sant. Okay. It's 13. Det var 13. Det är bloggar, vi ska överdriva. Okej, we're in Miami now. Det är 25 grader, förstår ni? Vad får du jacka då? Ja, och it's getting hot in here, so take off your clothes. Är ni taggade tjejer? Och jag glömde säga, ni får inte glömma den snygga killen som vi såg på flygplatsen, okej? Okay. Han var sjuk alltså, han var jättefin. Och den som nekar, till och med Annika tycker han var fin. Ja, är det så Annika? Nu måste vi faktiskt lära oss italienska för då blir det out of place. Jag kan ett enda ord. Jag är på en poco español, pero no mucho. Jag ser... Micaela, bueno español, sí, sí, entiende, yo, sí, un poquito, yo entiendo que dices y tú entiendes que cuando me habla. What the fuck?
sånt här att leende finns inte i Sverige. Eller jo, det finns det. Typ så. Några gånger i veckan. Men här, jag kommer vara glad hela tiden. Hela denna veckan. Kolla på hennes leende. Kolla, kolla. Ja, nu blir jag nervös. Oj, oj, oj. Hon som är ska bo, bara du bara gå och säga bara we'll see when I come. Jag bara, ja, jag kommer. Well, we'll see when I come. Of course you will go out. Go out. Okay. It's free evenings. You gotta do whatever you want because you're 20. Shut up now. Drop it like it's hot. Okay. Dab volume, 1, 2, 3. Dab, dab, dab. Okej, okay, vi kommer ta slut på minnet här. Så vi kommer göra ännu mer intressantare videos. We'll med Desi Joe i mitt. Det är faktiskt 13 om året. Back to the video. Ooh, here is my new friend in Italy. It's Chiara. Hi. How do you everybody. Say? Chiara, right? Or Chiara. Yes. So we're going down to the city. Yes. And see what we. It's a really big city. Yes. So we're gonna see. Oh my God, it's cold. So we're gonna see what do I have in Italy today. Italy. Tonight. Whoa. It's night. We eat a lot. Her mom cooked. And like, we are ready to go. Come. Gonna go jogging. No. So where are you gonna take me today? I don't know. Maybe square. Square. Oh, square. Oh, oh, oh. Square of Policoro. Uh huh. And there, in the sand. In the sand. Right. Yep. Okay. He's trying to this. Oh my God, it's cold. Yeah. It's cold. Nah. I mean, we've been sitting there for like hours. That's why I'm like, I need fresh air. Yeah. So yes, it's very beautiful. Is this like a church, this one? Yes. Okay, they are now doing the voting thing. What? The voting, I don't know, he's there. Yeah, they are... he's like a politician. Okay, politician, yeah? That he wants to win their vote. 3:28 a.m. Hi, welcome back to this channel. We're now, we have been walking for like 2 hours, I don't know, maybe. Yeah. We're now gonna go home and sleep. Finally. See you next time. Yeah, see you tomorrow. Bye. Bye. Oh mama, don't play now, baby. Say, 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 hey, hey, now.